Välkommen till helgmålsbön. Vi går in i den vecka som kallas sexagesima. Det betyder att det är 60 dagar kvar till påsk. Söndagen är också reformationsdagen som berättar om att det levande ordet, Guds ord, det kan tala till oss på alla möjliga språk. Precis det som reformationen lyfter fram. Och frågan i evangelietexten rör: vem är du? Om du får den frågan, vem är du? Då kanske du svarar med ditt namn, ditt yrke eller varifrån du kommer. Just det där varifrån man kommer, det tenderar att sätta en stämpel på oss. Är man hållnäsare, då är man. Är man tijärpare, så är man. Är man stockholmare, så är man. Det fanns olika uppfattningar om vem Jesus var. Och just detta att han var från Nasaret i Galileen, det lyftes gärna fram och definierade vem han var av några. Så här står det i Johannes evangeliets 7:e kapitel. Några i hopen som hörde Jesus ord sa: han måste vara profeten. Och några sa: han är Messias. Men andra sa: inte kommer väl Messias från Galileen? Säger inte skriften att Messias ska vara av Davids ätt och komma från Betlehem, byn där David bodde? Och så blev hopen oeniga om honom. Några ville gripa honom, men ingen lyfte sin hand mot honom. När deras folk kom tillbaka frågade översteprästerna och fariseerna: varför har ni inte tagit hit honom? De svarade: aldrig har någon människa talat som han. Då sa fariseerna till dem: har ni också blivit vilseledda? Finns det någon i rådet eller bland fariseerna som tror på honom? Men den stora hopen, som inte kan lagen, den är förtappad. Nikodemus, som själv satt i rådet och som tidigare hade sökt upp Jesus, sa: inte dömer väl vår lag någon utan att man först har hört honom och tagit reda på vad han gör? De svarade: kanske du också från Galileen? Se efter i skriften så ska du finna att ingen profet kommer från Galileen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, frågan om det här att varifrån vi kommer, om det faktiskt definierar oss helt och fullt. Eller om vi faktiskt har många, många sidor som många inte känner till. Det tror ju jag förstås. Och så är det med Jesus som faktiskt kommer från Betlehem. Det var ju där han föddes. Och som blev uppvuxen i Nasaret i Galileen. Och som blev världens herre. Vi får be den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder,
liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.